Bara riv, bara riv. Riv och slit. Bara riv och slit. Så, oj, där har vi en. Oj. Till mig. Ja. Det är den gröna. Ja. Titta. En liten bok. Ja. Men det är så grann här. Nej, vi ska cykla till lekplatsen. Kom. Den lilla. Framme. Och så tar du i. Kom igen. Trampa på. Jag lite. Nu vill jag hjälpa dig lite. Jag tror inte det händer så mycket. Du Oskar, sätt dig på den. Sitt på den. Ska jag hjälpa dig. Det kan det hjälpa mig. Nej men, du det händer ingenting. Han vill inte cykla med. Höj då, upp med benen. Och ner med benen. Upp med benen. Och ner med benen. Upp med benen. Och ner. Jag tar med en. Men då vågar jag. Nu svänger vi. Så, och så svänger vi där, ja. Bra. Fint. Inte på mig. Lille umpa. Nej, inte den. Jag bara den där korta. Ja! Ja. Där är en till. En till. Det var fler, Ja! va? En till. Och så sista. Och sitta. Man får trycka hårt. Så. Ska du ta vanligt kort nu? Kan du blåsa ut alla samtidigt? Nästan. Ja, vilken bra övning. Igen. Ja. En gång till. Ut med benet först ett tag. Vad högt du hoppar. Oj, jag blir helt snurrig. Hur blir du? Blir du snurrig? Åh. Vad fint vi har. Du får slita lite. Vad är hem? Det vad är det för någonting? Nej, det är inte stora. Vad är det för någonting?